Okej, så hörni, idag så är vi när i Spectre 2. Som ni kanske minns, för ett år sedan så körde jag Spectre med Rainy och några andra, jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Men vi sätter igång helt enkelt. Hej hej, Rainy. God dag, jag tar husnyckeln. Alltså jag du är ju här igen. Det är väldigt många som har efterlängtat dig. Ja, det är kul att vara här. Gå läsken. Där är ju Spectre, ja vänta, nej jag tror inte vi behöver den nu. Men vi öppnar väl här då. Okej, ja... Jag tror jag tog upp husnyckeln, så jag ska bara gå fram här. Gud, kolla här! Du tog upp den? Ja, jag behöver forta det, tror jag. Och nej, här finns en källare. Det här är garage. Inte jätteläskigt. Ett helt vanligt hus. Va? Ganska mörkt. Oh, man kan gömma sig. Det kunde man inte göra i förra spelet. Det är mörkt över... Nej! Elan! Nej! Vi måste gå ner i garage igen. Annars är källaren. Det ligger glas här! Åh, Gud! Åh, Gud! Nej! Jag dog! Ja men alltså va? Ja, vi kommer tillbaka till nästa runda. Okej, då är vi inne här igen. Okej, så böket heter Daisy Woods. Okej. Den här kommer jag ihåg från första gången jag körde Spectre. Gud! Alltså gud vad det där skrämde mig! Jag tycker det är mycket bättre gjort i grafiken och sånt. Ah! Det där var läskigt. Gud! Oh, kom igen då, alltså. vad hette spöket? Daisy Woods. Nej, de jagar oss! Gud, spring Rainy! Jag lever inte. Jag stod stilla för att kolla i journalen och då kom hon. Nej men det ska jag, ja, vi kommer tillbaka till nästa runda för jag kommer inte göra det själv. Då har vi en ny runda. Det gick inte så bra förra gången. Yes, nej det gjorde faktiskt inte det. Jag lyser på dig, du har något att säga i mitt i ljuset. Nej. Det blir mörkt, men gud, vad händer? Jag ser ingenting. Okej, det kan vara en anledning till varför jag inte såg något. Okej, här är någon vinglas typ. Tack, menar man sig. Gud, vad läskigt. Alltså, okej. Jag vill stanna här. Åh, gud! Nej, men gud, det stängs ju här överallt. Jag har en tändare och en bok. När jag kan placera lampan blinkar, då måste vi... Det var någon som ritade direkt! Nej! Vad läskigt! Det betyder att det är en demon, vi måste ut! Gå in här! Eller det är inte säkert att det är en demon, men det är alltid de värsta typerna av spöken som kan göra sådär. Nu, jag kan hämta så här glasögon istället. Jag kommer inte ihåg vad gör de här glasögonen. Alltså jag blir så rädd när du tar slut på stammen och det blir blurrigt på skärmen. Jag vet, och så blir det jättemörkt. Tänk på att försöka samla evidence. Alltså det där facet bara var läskigt. Ja, det är jättecreepy ju. Jag vet inte vad här inne. Alltså kolla en massa glas här på golvet. För att fly med våra pengar så måste vi klara det här. Ja, jag hoppas verkligen inte att den kommer nu alltså. Nej, Ouija board! Goodbye! Goodbye? Nej! Vadå goodbye? Den skrev goodbye! Flyttade den sig? Ja, den flyttade sig! Men gud nej! Vi måste goodbye. Härifrån. Jag kan leave inte komma this in place i stoppen. Står det ju här! Den är här! Åh nej! Rainy! Alltså vad är det här? Jag gömmer mig här! Är den efter dig? Jag vet inte, jag ser den inte. Inte med mina spökaktivitetsglasögon heller. Jag ser den! Det är slut. Det är slut, det var inte bra att vi gjorde det där med Ouija-boarden. Nej, vi rör ingenting som kan trigga igång det här spöket. Nej. Jag vill bara ha mina bevis och sen vill jag bara härifrån. Ja, jag också. Ser du det där? Så. Ja, det står att det är igenstängt men jag kan gå igenom ändå. Alltså det var lite skönt. Okej, jag tror det här spelet är ganska nytt så att det är nog bara en bugg. Nu dricker jag min läsk. Okej, det kan inte vara det. Vad tror vi på då? Alltså jag tror det är en demon. Det var ny gubbe den här gången. Såg inte ut som den förra. Men den har ju bok hade den ju. Den ritade ju boken. Men ghostwriting. Eller var det förra gången som den skrev eller var det den här? Nej, nu var det den skrev. Så vi väljer bookwriting. Aha, okej, och ghostwriting. Och sen väljer vi demon. Ja, det var demon, visste det. Det måste ha varit det. Ja, det är den där jag tror på. Jag tar demon så. Nej. Ja. Okej. Då testar vi en gång till då. Kolla om vi kan ha rätt. Det är aktivitet. Okay, det är bara ghost. På gult. Alltså ska två. Ska vara den här eller? Okej, jag kan inte plocka upp den igen. Vänta. Jo, det kan du. Nej, men du skojar. Nej. Nej, det var något som kastas. Jag såg det. Det är typ antingen en onni eller en demon då. Eller en demon rättare sagt. Vi går ut härifrån. Nej tack. Och så var det ett ben i taket. Vi måste planera vad vi ska göra nu när vi vet att det är typ en onni. Okej, det kan vara shade, en jury, en spirit, en revenant.
En Egwai, en Oni eller en Demon? EM5, det var det ju inte. Nej, det var två. Så att vi får testa typ freezing temperatures. Ska vi gå in i rummet och testa freezing temperatures? Okej. Jag har den. Mm. Du kan ta den. Vadå? Jag vill inte ha freezing temperatures. Kan du ta den här då? Jag hör ingen aktivitet på radion. Det var inte så. Det här är ganska läbbigt. Jag gillar inte korridorerna på den här banan. Jag tycker de är jätteläskiga. Ja. Jag skulle ändå säga att det här spelet är en upgrade från det förra spelet. Spectre. Det heter bara Spectre. Ja, det heter bara Spectre. Jag skulle också ha sagt det. Alltså det är riktigt. Va? Den var där. Den flög förbi jättesnabbt. Vi måste därifrån. Och nej, de har satt på tvn där nere igen. Vi måste ner dit snabbt. Stängdes den av? Ja, jag stängde av den. Hörde du det där? Jag hörde någonting sådär. Nej, inte här. Det är inte så bra. Leave this place. Nej. Vi måste ut härifrån. Vart är utgången då? Men nej! Jag vet hon inte. Här! Oh! Ut. Åh! Oh! Gud, alltså det där. Förra gången det stod leave this place. Då jagade oss precis när vi kom ut. Okej. Okay. Ja, jag är inte säker på vad är. Inte jag heller. Men det är inte radio i alla fall. Jag har inte fått någon radioaktivitet. De jagar oss nu. Nej, jag bara kollar om det är någon. Men hur, varför jag... Vänta! Jag tror dörren är låst. Ja, nu jagar den inte oss längre. Dörren är låst. Och kolla okay. Här då. Ja, men jag tror... Vad ska vi gissa på då? Alltså, jag tror inte att det är en demon dock. Fast jag hörde något beep, så att, jag tror jag tar freezing temperatures. Vad är ghost orbs? Jag tror det är ghost orbs eftersom det är typ något av det som vi inte använt någonting. Och om vi tar freezing temperatures också, då blir det jury. Okej, jag testar jury då. Ja, vi tar det. Och så drar vi nu då. Ska vi se om vi har rätt. Jag tror faktiskt på oss. Mm. Jag tror på att vi... Nej! En till Oni. Jag som trodde på oss. Så är det va. Men hörni, om ni gillar den videon och vill se mer av Roblox, Sammy Rainey, så tumma gärna upp den då och skriv en fin kommentar där nere. Så hörs vi nästa gång. Hejdå!